nu har fältet brett ut sig lite. Jag tror att det är Andreas som har tagit ledningen här. Håller första platsen på, här, in på andra rakan mot andra kurvan. Efter honom har vi, var det Ola som har tagit andra platsen. Ja, vi får se här inne mål nu. Här, skyltarna syns. Det är nummer 337, Andreas Nilsson, som tar första platsen. Sen har vi nummer 100, Fredrik Kjellberg, följt av nummer 3, 902, Ola Wahlström.